Oftast är det vi som gör fel. Ja, ja. Fast det är inte hunden som är fel. Låda det Elsa. Och eller är det den? Det är en tumme där som sticker upp. Det var spännande. Nej. Och en sån vill jag ha i sängen. Varför ska man träna sin hund? Det är roligt. Man får en mycket trevligare, harmoniskare familjehund. För att de ska bli mer anpassade i samhället. Kanske. Varför är det viktigt då? Viktigt? Självklart, det är väl bra att ha en bra inkallning till exempel. Yes. Det är inte roligt om en hund jagar en stackars hare på fälten här. Och alltså, en lydig hund är en lycklig hund, brukar man säga i våra sammanhang här. Tvärs över motorvägen ligger Brukshundsklubbens Stockholmsavdelning, en av Stockholms äldsta. Här kan man få hjälp att träna sig själv och sin hund, från det att den är liten valp till högt upp i tävlingseliten. Vad brukar vara svårast? Det är nog själva samarbetet mellan hund och förare. Att de ska förstå att det är kontakten som allting bygger på. Man kan lära hundar hur många moment som helst, men att ja, det ger ju inte så mycket om man inte har själva kontakten. Att det är den här kontakten hund och förare som man vill helst se. Och få dem att förstå hur de kommer dit, hur de uppnår det. Rapport. Bra, kom igen då. Kom igen då. Vilket moment brukar de flesta ha mest problem med? Generellt kan man säga kanske apporteringen, för att få den sitta riktigt, riktigt bra. 10 poäng. En 10 kan vara svår att hämta, för att där är så mycket som ska stämma. Så det är nog den, möjligtvis. Hopp! Bra, sitt! Hopp! Brukshundsklubben ingår egentligen i civilförsvaret. Hur mycket tänker man på det? Ganska mycket faktiskt. För vi har ju även... vi tränar ju bevakningshundar. Så att just nu har vi en kurs. Så att det är väl den biten som Svenska Brukshundsklubben har tagit på sig. Utbilda bevakningshundar och räddningshundar. Ja. Vad ska det här vara bra för? Det är väl tänkt militärt syfte från början. Ta sig under hinder. Man kan kommendera hunden om den ska under en taggtråd eller någonting. Ligg, kryp. Det är egentligen ett sätt att forcera ett hinder på. Man får inte göra någon kränkande på hunden. Inga koppelryck, inga hårda ord. Ja, egentligen ingenting. Alltså, det ska bara bygga på positivt, positivt, positivt. Men ibland kan det vara så att vissa hundar är mer hårda eller veka, och där räcker det ju inte med det här positiva lallandet, så att säga. Där måste vi ändå hitta den här nivån och få dem att lära sig att lyssna på sin förare. Vi lär dem att hur de ska göra det utan att göra det fel. Vad är mest fel i hundsammanhang då? Ja, men det är självklart liksom där i... vissa blir så vansinniga på sin hund att de kan dunka ner en bokstavligen. Så att det vill vi ju absolut inte se. För att det är ju aldrig hunden som gör fel. Det är alltid ett förarfel. Så är det. Sitt. Lägg. Oj. Hur lär man hunden det här? Träning, träning, träning. Vad är svårast att lära en hund? Svårast att lära? Ingenting är svårt, men vägarna dit kan se olika ut för olika hundar. Det som är gemensamt för dem allihop är i alla fall... Godis! Bra! Duktig killen! Vad du kan! Man hamnar i den här saken.
Attityden till att bli fotograferad varierar dock från hund till hund. Det verkar inte ha ett dugg med varken ras eller storlek att göra, om man finner det säkrast att ha husse mellan sig och kameran eller inte. Jag tyckte det var fantastiskt att ingen hund reagerade när på plattläggningen.